Hej hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på vår kanal. Idag ska vi spela Dropper, för det var jättelänge sedan. Oj, my God. The King of Dropper. Pris står det här. Ska vi börja med den då kanske, eftersom det står level 1. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. För mera. Ajajaj. För mera droppers. Ja. Droppers. I wanna know what drops is. Nej, men vad fan. Jag försökte lappa till dig, men det gick inte så bra. Lappa inte till mig, du är ingen jävla lapp, Lisa. Jag klarar den, för jag är super. Med rallyspalt. Och nej. Vadå? Nej, jag trodde bara det var en dropper. Jaha. Det är någon sorts jävla parkour också. Nej, det här är inte aktuellt. Jag tänker inte parkoura, för då kommer vi inte bli klara med en enda karta idag. Du vet hur jag funkar. Ja, och jag menar, jag är mentalt inställd på dropper. Då vill jag inte köra parkour. Vänta nu, klarar du droppen? Ja, självklart. Hopp. Nej, faktiskt shit, gott folk. Tack för att ni kollade. Hej då. Nej, jag skojar. Men tack för att ni kollade. Idag ska vi köra dropper, precis som står i titeln. Alltså betyder det att vi får köra en game mode 1. Och så får vi flyga upp till knappen. Vi är inte fuskar. På riktigt nu. Jag laddade ner den här kartan och stod det The Dropper. Och det stod inte The Dropper. Och parkoura skiten ur den sen. För då hade jag aldrig laddat ner skiten. Usch! Usch! This is mine dropper. Jag tänker inte parkoura. Icke! För då hade vi inte blivit klara med en enda bana idag. Ische! Åh, oh, första här. Försöket! Ja, du har ju sån tur. Nej. Åh, nej! Där kom du, ja. Mm. Ja, jag kan ju börja med lite parkour medan jag väntar på dig. Kan du göra. Se om du tycker det, så ska jag. Woohoo! Första försöket, jo! Nej, det där var ditt andra. Andra försöket, jo. Inte sitta här och ljuga. Jag tänkte att det var det, men det var det inte. Kolla på den här jävla parkouren. Skojar de, eller? Det kommer ju ta ett halvår. Vad tror de att vi har ett år på oss? Nej! Inte en chans. Oj, vänta, nu uppdaterat fel. Så. Nummer 10. Road. Nummer 10. Difficult easy. Ja, du vet, till skillnad från dig så blir inte jag arg, utan jag bara använder situationen. Fan! Ja, nu vart ju inte jag arg när du gjorde så mot mig heller. Förut. Jag är så rolig, Whippet. Där du är. Oj, här kan man hoppa ner. Vad är det med fucking frame dropsen här uppe? Varför kommer man upp i 30 fps för? Det vet inte jag. Det är så sinnessjukt. Vad är det? 33 fps. Kolla nu. Vart har vi fps-mätaren på den här skiten? Vem är det? Där uppe till vänster. 36 fps. Det här är helt sinness. Så hoppar vi ner. Kolla. Kolla på den. 52. 158. 262. Det är något som är skevt här uppe. Hur tycker du att det går? Det går sådär. Det går. Nej, du får inte hoppa dit, ja. Ja. Ja, det försökte du nästan hoppa. Nej. I luften, då hade då hade det inte, det hade du inte gjort. Åh, nej! Ett halvt block ifrån! Åh nej, ett halvt block ifrån! Jag klarade den. På riktigt? Ja. Oh my god. Ja, jag kör. Jag kör lite parkour tills du är klar en dag. Oj, ja. Du ska hoppa på... högra sidan i alla fall. Högra sidan i alla fall. Mm. Där ser jag det. Ja. Åh, det är halva blocket. Mm, halva blocken. Jag vill såga av det där halva blocket, Whippet. Från Örebro, då får man prata så här. Shh. Käften. Skrämmer bort publiken med din Örebro-dialekt. Tum upp Örebro. Eller någon annan stad, om du bor i en stad eller by. Hopp. Hopp. Nej. Hopp. Nej. Hopp. Oskar! Oskar Sido. Ah. Det finns ju någon som heter Oskar Sido, tror jag.
Nej! Figgen! Ja! Jag klarar parkouren legit. Ja, men kul för dig. Tryck på knappen då. Okej. Det var lite konstigt, för att det trodde jag aldrig att jag skulle göra. Nu är det nedder du. Ja, så gott folk. Nu kan jag med gott samvete gå in i Creative och flyga upp till knappen. För nu har jag klarat den en gång. Jag vill hoppa ner i hans mun. Jag gör det då. Nej. Jag sa att jag ville. Shit i det då. Ja, jag klarar på först. På riktigt? Har du ätit i droppeskylt eller får jag in? Det är du som brukar vara bättre än mig på det här. Ja. Vad har hänt? Vad har hänt? Där kan jag inte hoppa. Nej, där kan du inte. Nej. Kan du inte öra dig. Hopp. Det brinner ju fan överallt. Ja, men ditt lilla spagettiben. Det är nether. Det ska brinna överallt. Hopp. Jo, men. Yes, alla kallibluali. Figgen, vad fan är det för någonting du säger? Det är ingen jävel som förstår! Nej, det är inte min... Fläsk. Det är inte meningen att... Vad har jag för game mode? Det kan jag inte se. Nej, men skat. Jag trodde jag hade game mode 2. Det trodde du. Det har jag också. Du klarade för att du hade creative. Nej. Det hade varit roligt. Det hade inte varit så skoj faktiskt. Men jag... Men då hade jag kunnat... Oh, här var den nedre portalen. Nej. Där brann du. Nej! Nej! Får du börja om då? Nej, jag fick börja här. Varför gick du in i portalen precis? Ja, därför. Jag ville testa. Gå ur portalen. Det fanns inget här. Men jag fick sätta ett advancement. Vet du hur det laggar när du går in ur den där portalen eller? Nej, skit i det här du. Jag är så sympatisk. Hopp. Nej, det där gick inte bra. Kan du klara den här? Jag gjorde det igen. Nej, du är ju äcklig. Så, nu flyger jag upp den där satans knappen och trycker på den. Du dog ju, det står Figgen fell from a high place. Ja, vet du vad? Nej, berätta för mig gärna, jag är så förbannad intresserad. Ett halvt block ifrån och så trycker på knappen. Ja, fast du stod och fall damage. Ja, jo, exakt. Där var det hål. Eller, där fick jag great pain, much hurt, yes. Yeah. Nu tänkte inte jag när jag hoppade där. Det var dumt gjort. Man ska alltid tänka när man hoppar. Ja. Var det dit jag hoppade? Nej, jag vet inte vart du hoppar. Nej, men jag tror att... Nu fick jag en idé. Jag ska hoppa rätt fram här nu. Det måste ha is och skit här ju. Nej, men vad fan, hans jävla arm är i vägen. Okej. Den förbannade tomten. Eller snögubben. Nej! Yes! Shalalalalalala. Det är ju en trapp ner här. Flytt på det! Va? Men Figgen, du ska väl inte fuska? Nej, inte skulle väl jag. Okej. Balsamico? Alltså seriöst, de har satt ut massa isglas överallt. Isglas? Eller jag menar glas. Isglas. Oh my god, så nära! Ooh, ett halvt block. Softis är ett annat ord för snö. Sluta nu. Dåligt skämt, jag ber om ursäkt. Ah, men vad är det? Kolla. Ett halvt block, Figgy. Du, berätta inte för mig om halva block. Hela mitt liv. Titt på vattnet som rinner där. Titt på vattnet. Vi tittar på vattnet som rinner där. Nej, du sköja med min döja. Nej. Nu då. Vad är det? Aj, det där. Nej, jag tänkte om jag kunde hoppa emellan. Men det kunde man inte. Det blev inget med det. Nu då. Nu har jag den inte. Och det där var du nära, du. Ja, men det såg jag. Jag var också nära. Jag säger ju det. Jag är nära som dig. Och så är det förbannade isblocket där. Hur många gånger ska jag behöva hoppa på det utan att fatta att jag är dum i huvudet? Askabans trollkarlar. Ja. Ja då! Amen. Jag satte den. Ja, grattis. Du får 3 parkourförsök innan du får gå till nästa. Det är reglerna. 3 parkourförsök? Ja.
Men vart är porrkåren då? Ja, det vet inte du. Är den här? Skabb. Nej, det kan det inte vara. Hur kommer man upp? Vart är knappen? Ser du någon knapp? Ja, men jag är inte ens nere än, Whippet. Nej, det vet jag väl. Hur ska jag se en knapp då? Nej, men ifall du ser den där uppifrån. Hur skulle jag kunna se en knapp om jag inte ens är nere på den här jävla barnjäveln? Nu får du lugna ner dig. Jag är lugn. Jag kör en parkour. Där är knappen. En parkour gör jag och klickar. Ja, bra. Så. Återigen, gott folk. Jag vill inte höra något jävla skitsnack om att vi fuskar. Vi sa det från början. Vi tänker inte köra parkour. Vi kommer bara göra hoppers, okej? Okay? Droppers. Yeah. Hoppers. Ni fuskar! Ja, men vad fan, jag är så trött. Vad sa du? Den här ser jätteenkel ut. Vad är det för någonting? Upp! Den här var jätteenkel. Men vad är det för någonting? Det är någon typ av natur. Det är det, ja. Oj. Ja, den var väldigt svår. Världens största plaskdamm. Den var väldigt svår, den här. Nej, var inte. Vart är knapp? Där uppe har vi hoppern. Ska vi försöka göra en legit här, hoppern? Eller? Nej. Vad du snackar om hoppers? Droppern. Jag menar knappen. Till parkåren. Åh, stolpe. Oh. Vad händer ifall jag hoppar ner här? Weep it by stolpskottsbarn. Men tack om du så gärna. Kan han hoppa 5 block? Nej, det kan han inte gärna. Ja, det går inte att hoppa där. Det är 5 block där. Jo. Det går inte. Vart är det ens? Jag är blind. Nej, där är knappen. Där är knappen. Jag är nere. Nu sitter jag fast. Ah, man ska hoppa över här. Hoppa. Det här var ju oh, herregud! Ja. Så, vi har klarat toppen en gång. Det räcker. Så... Kan jag få flyga ner och ta den där jävla knappen nu? Whippet, ja? Kolla på mig. Jag vet inte vart du är. Det är det sämsta barndesign ever. Varför? Jag överlevde men jag är bakom stängsel. Här är jag. Jaha, där är du. Jag får inte över här. Det gör ingenting för jag har creative mode så jag kan klicka på den knappen. För ja, jag vet du, jag klickar snart. Så. Oj, natur, klart. Så, färdig. Mario! It's a me, Mario! Mario! Sen har vi någon gräns. Har vi någon gräns på hur många gånger vi får försöka utan att vi startar dem? Nej, det vet inte jag. Oj. Du vet ju blir den så dålig stämning. Det ser inte så svår ut, men det blir förbannat. Det var en stjärna i mitten. Du ser du stjärnan i det blå. Men tack om nu så jag ramlar typ ner i vattnet här. Det är okej. Okay. Hopp. Svartsfläsk. Ja. Åh, oh, nej! Jag ramlar ner i vattnet. Jag ramlar ner. Det är väl det du ska? Ja, men, nej, men jag dog ner i vattnet. Jaha. Det. Vet du vad det är? Vet du vad det är för FPS? Skall... Nej, det vet jag inte. Jag kom ner i vattnet. Fläsk. Det är FPS när man får respawna där uppe. GoldenEye kan jag meddela. På Nintendo 64. Oskar! Diabilder. Jag får köpa dator. Det är så sinnessjukt. Man har köpt världens bästa dator och det är 30 fps där uppe. Vet du vad det är för fps här nere? Nej. 3000. Kan visa gott folk. 700. 1000. Miljarder. 1053. 1077. 1088. Det har jag för fps upp till vänster hörnet där. Under Minecraft. 1046. Men när jag kommer upp där uppe, då är det 30 fps. Men, ibland undrar man hur tjock gubben är. Ja. Ska vi, kan jag få flyga härifrån? Kan jag få ta knappen? Ja, det får du. Tack ska du ha. Jag kommer ju klara den till slut, men... Det var en sån här parkour här. Aldrig i hela mitt liv att jag gör det. Stängsel parkour, eller vadå? Nej, sådana man går på trappor. Eller ladders. Jag har klarat med parkouren dig idag. Ja, nu tar vi Rainbow, sen får det vara bra för idag. Nej, men sluta nu, det är bara 4 kvar efter det. Hej då. Ja, det här får jag liksom ryck. Du får alltid... Det var den! Fiken, är du lite trött idag? Ja, det är jag! Fiken är alltid lite trött idag. Nej, jag är inte alltid lite trött idag. Faktiskt. Jo. Nej. Kolla nu, det här är helt sinnet. Hopp, min FPS
Från ja, men snälla, snälla spelet, kan jag få komma över spelet? Okej, vi testar på en ny taktik här nu. Vi hoppar ner här. Och sen kör vi all in till höger här. Fram, jo, fram. Det här hinner jag ju inte. Det här hinner jag ju inte. Det här hinner... Jag får ju hoppa fram så här. Du är lite dålig. Jag fuskar inte, jag tänker utanför boxen. Vad säger du om det, du? Jag vill bara komma emellan det här lilla shitblocket. Hej. Jag klarar. You make it. I made it, yo. Fläsk. Fläsk is fläsky, dräsky, duski, duski, duski. Tänk om du har lagt lika mycket fokus på att faktiskt försöka klara hoppen istället för att fuska den ner, så hade det varit nice. Jag fuskar inte, jag tänker utanför boxen. Mm, den boxen är väldigt, väldigt liten i sådana fall, för att du går rätt utanför boxen med en gång. Hopp. Nu är det hotell hell. Very, very easy. Alltså, vad är det för... Oj, jag tror att... Jag tror att det är very easy för att man ska för att det är inte så very. Jag tror inte att det är så very easy sen när man ska göra parkouren, det är därför. Ah, du tänker så. Så tänker jag. Det är very easy och vi klarar inte det här vatten. Nej. Jag tror att den här är väldigt enkel. Nej, förbannat jag träffar kanten. Ja, and so did I. Nej. Wow. Den, wow, den kanten såg jag inte ens. Wild, wild west. Nej. Nej, jag ser det, det är en kant på höger sida där. Du får inte hoppa in i huset. Ja. We ain't no strangers to love. Nej, jag fick en. You know the det var det sämsta jag hört i mannaminne, kan jag mena, när du ringde till hjälpen. Nej! Jo, det var totalt. Vad är det för fel på vattnet? Det är inget fel på vattnet, det är fel på dig. Är det fejkvatten det där? Nej, jag träffar kanten! Nej, det är inte fejk. Du tvivla på att det där är rätt. Nej, gör inte det. Tvivla inte. Vänta nu. Jag träffade vattnet och dog ändå. Vad hände? Ja, exakt. Det är det jag säger. Ah, det är glas! Ja. Fast det är vatten i ett utav blocken. Det som jag nästan träffar nu är vatten. Okej. Okay. Ja, med sparkcykel! Ja. Jag klarade. Ja, grattis. Vill du ha en päron? Allt det här är vatten. Det är 4 vattenblock och så där är det ett och där är det ett. Så. Är det där i mitten som är vatten? Det är i mitten är fake. De som är längst ut i sidorna är riktigt. Jag ska se ifall jag kan hitta knappen. Ja, där var det, tror jag. Där är knappen. Nice. Oops. Välkommen upp. Jag får ju fall damage när jag ramlar ner. Nu ska vi in i dessert. Åh, dessert. A little hard heter den här. Oh, här är vatten. Nej. Jag tror att det här var lapisblock. Hopp. Ja, det var det. Men vad är det här nere då? Det var också lapisblock. Men det är vatten här nere. Kolla på de här sidotrattarna. Ja. Vad händer om man hoppar hit bort då? Är det vatten här bort också? Ja, med det. Är det vatten också? Det är lite svårt att veta vad som är vad här eftersom allt är blått, måste jag säga. Vad händer om man hoppar igenom? Kan jag inte bara få ramla ner och se vart vattnet är? Hopp. Donk. Vänta nu lite. Är det här nere kanske? Ja, där är vattnet. Jag såg den. Då är det wet fram här någonstans. Någonting jag inte fattar. Jag klarar den. Ja, det gjorde du säkert. Ja, det gjorde jag faktiskt. Ja, tryck på knappen innan jag kommer. Åker till Strömstad. Där uppe är knappen. Då åker jag fel. Men... Va? Då åker du faktiskt väldigt fel. Jag tänkte se om jag kunde trycka på den här knappen legit. Det kunde jag inte. Vad har jag klarat? En dropper? Jag vet inte. Vad har jag klarat? Alla! 2 kvar, vi är snart klara. Det brukar ju vara du som ragear och jag klarar det liksom. Ja, nu är det mobs här. Kolla på den där lilla bruna bäten. Den var lite rolig. Den här var easy, stod det. Okej. Okay. Oh shit. Åh,
Rätt i zombiebyxan. Jag tror det är rätt ner här faktiskt. Nej. Nej. Ja. Fast, jag tror det är rätt ner här bara. Rätt ner? Här. Vart är här? Du, alltså, ibland är ju du förklarar som en tratt. Ja, men du är så jävla behind. Du hoppar ner innan jag hinner visa. Stanna, kolla här. Du har människor att förklara med. Kolla. Nej, det är inte. Kom. Följ efter mig. Där, jag träffar typ vattenblocket på sidan. Haha! Tack. Kanske, varsågod. Det är nämligen bara ett utav de här blocken är vatten. Ja. Huh. Och... Här två är det. Det är varannans blocken. Hej, hej. Är jag på blocket nu eller är det där glas? Nej, du var på glas. Ja, ah, okej. Okay. Håll det, smek kanten. Nej, men så är det verkligen längs kanten bara? Ja. Ja, men för fuck's sake! Jag siktar ju på den som är här! Jag klarar det här, Whippet. Ja, du klarar det för att jag berättade hur du skulle klara det. Ja. Ja. Nu hoppar jag upp och tar den knappen. Så är det sista badan! Oj, oj, oj! Ja. Ja. Yeah. Boop. Så. Vart är du på väg? Det vet inte jag. Jag vet ju knappt vad jag heter. Nu är det the end här i alla fall. Rage quit! Rage quit it! No strangers to love. Åh, där var vattnet. Upp på en liten ö. Aha. Hopp. I övrigt så verkar jag inte säga super... Svar? Nej. Fuck vad nära jag var där. Okej, okay, där fanns ett hål och där har vi dig. Okej. Okay. Nej, men... Återställa lite prestige genom att... vad heter det? Faktiskt klara sista banan i alla fall. Vad fan är jag träffar vattnet nu två gånger. Ja, är det så här glas igen då? Nej, jag satte den. Jag satte den! Det är inte mitt fel att du är dålig idag. Nej, jag vet inte vad som har hänt. Hopp. Oh. Hopp. Men ditt tjocka huvud, vad håller du på med? Nej, det här parkour-skiten, den skiter du. Ja, får gratulera. Grattis. Kolla nu. Boo! Complete. Har du säkert en bonusbana, vet du? Det tror jag inte, eftersom vi är så dåliga och... Eller det kanske det inte är, nej. Nej. Nej, det var det faktiskt inte. Gott folk, glöm nu inte lämna en fet tumme upp för 12 avklarade dropperbanor. Juhu! Ja, och en parkour. Oj, vänta. Nej, det var jag som tryckte på en knapp. Ja, men du, ditt as. Ja, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera. Prenumerera på den här lilla ikonen som är till vänster. Så yeah. Ses vi imorgon i en helt ny video. Yes, box. Ha det bra! Ha det gott! Hej då! Hej, ja, så går det när man håller på.